Hej! Vi ska bestämma den här xen. Vi har 106, x, 20 och x. Eftersom en rak linje är 180 grader. Om vi har 106 här, då blir det 74 här. grader. Så ekvationen blir plus x plus x plus 20 lika med 180. Så x plus x blir 2x. Och 20 plus 74 plus 20 blir 94 plus 94 lika med 180. Minus 94 lika med 2x lika med 86. Så delar vi xen, vi ska bli bort med 2 här, då delar vi med 2. Så vi gör samma sak här. Så x lika med 43. Xen är här 43. Vi får se om det stämmer. 43 plus 20, 63. Plus 43, 106. 106 plus 74, 180. Om vi ska lösa så här är trianglar, och om vi vet yttre vinklar, det finns en annan sätt som är lättare att lösa. Till exempel, vi har en till här. Vi har samma triangel som vi har där nere, men jag ska lösa den på en annan sätt. Vi har 106 här. Så sammanlagt av de två måste bli 106. Det är alltid. A, B, C. A plus B lika med yttre C. Så blir x plus x plus plus 20 lika med 106. Ja. Två x plus 20 lika med 106. Så vi ska bli av med 20 här. Då blir det minus 20. Samma sak här. Minus 20. Så har vi en 2x lika med 86.
och vi ska bli av med 2 och som vi delar med 86 med 2 också här. Så x blir kvar, x lika med 43. Hej!